Hej då, vän. Där skulle det varit gärna cykla med golfklubborna till banan. Det är väl fortfarande, hoppas vi. Ja, det är jag som ska leda med vänster. Ja. Det är inget gärna vi har sett vad vi behöver. Vänta, vänta. Vänta. Vänta, vänta. Inte än. Vi har ett moment till för det. Vi får stå här. Så det är riktning ut mot planket. Så du kan ta ett litet steg bakåt. Och så står du bara still så kommer en figurant och hälsar på dig. Så, då kan du följa med mig här igen. Förlåt, jag har för tid.
hamnade ni där. Kan du ställa in henne och koppla och jag komma tillbaka till mig? Ja, den var jättefin. Och fick du den? Tack, var den? Ja, men det är där borta som liksom du ska med kameran. Mm. Den här starten är inte så. Mm.
Nej. Nu får ni ta med sladden för den skulle ta sig nu bara. Kom, kom. Nej, för jag vet ju inte, så ska man ju dra tillbaka. Ja, ja. Men det här är... Jag ska ner den. Ja.
ögonen. Du får bara stilla och hålla dig i ögonen. Starta. Ta två steg framåt. Och kan du gå framåt så kopplar du loss och släpper henne. Du kan gå fram och hälsa på figuranten. Du kan komma locka till dig när det är och berömma henne. Ja, vad du var duktig. Du var och snippa på en liten snabbis. Ja, det var vad du var. Du kan ta med dig en och komma till mig. Nu ska du köra promenad här. Den har långt koppel. Och så blir det också höger sidan med veronen. Och så rullar du ett vitmåla träd. Det är runda dig och så kommer du tillbaka på andra sidan. Ja. Då stannar vi kvar heller. Ska jag bara gå? Jajamensan. Bara fortsätta stiga ner. Du kan hålla lite till höger på stigen.
ställa dig framför skravlet alldeles intill.
ställa dig bredvid släden. Då får du fylla där bara. Kan du börja prata med släden? Men kolla vilket du säger i släden. Kolla vilket du släder du får här. Där kan du berömma henne, hon är jätteduktig. Duktig, Lina. Mycket berömning. Du är så duktig du var nu. Jättebra vad du var här. Åh, det kan du. Fint. Då kan du koppla henne. Han skulle bara ha sin pärm. Ja, just det. Så, då skulle du få en promenad här också. Då är det först på höger sida. Och så vänder du ner sig till och så kommer vi tillbaka på den andra sidan. Mm. Hon får gå som hon vill nu. Där kan du vända. Jag kan gärna kasta grejen på loss rullen och så kasta den. Nu? Ja. Skicka den med mig. Ja, på varje hörn, alltså okay. Att när man har kämpat, att man slänger den, det är bara för att se att hunden har tappat upp.